man börjar med. 60 till vänster 2 plus. 10, 9. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! 60, vänster 2 plus. 30. 30. Vänster 5, 30. Höger 3 plus, 40. Höger 3, höger 5 minus över krön. Vänster 6, 30. Höger 6 och vänster 5, 30. Höger 3 plus, 150. Vänster 4, 90. Höger 5 plus över litet krön, 160. Höger 5. Höger 5. Vänster 3 plus 40. Vänster 5. Höger 6 halv lång 70. Vänster 4 över krön. Höger 4 minus över krön. Vänster 5 lång 50. Höger 5. Litet krön 40 och vänster 4 minus över litet krön. Höger 5 minus. Vänster 6 plus öppnar nyper 5 plus över krön 110. Höger 6. Och vänster 4 plus över krön 60. Höger 5. 30. Vänster 4, 30. Vänster 4 plus 50. Sen höger 1, halv lång 30. Höger 1 här. Vänster 2 plus halv lång 90. Höger 1 minus vägskär 50. Krön 30, höger 3. Vänster 4, 80. Krön i vänster 6, 70. Vänster 5 plus är halv lång, 60. Litet krön 40, vänster 4 minus halv lång, 60. Krön 40, höger 2 över krön. Förlåt. Vänster. Vänster 4. Höger 2 över krön öppnar. 230. Höger 3 plus över litet krön. Vänster 5 minus över krön i höger 4 minus. 90. Vänster 2 minus. Varning. Vänster 2 minus 80. Litet krön 30. Vänster 5 plus i håll höger över krön 50. Höger 4 90. Ner sen öppen vänster 1 i lång. En kilometer. Krön 90 och höger 2 plus. Höger 2. Höger 2 plus efter krönet. Krön 90, höger 2 plus. 170. Pass upp, litet krön i vänster 2 plus. I höger 2. Vänster 5 plus, höger 2. 40.
Vänster 3 minus. Höger 6. 150. Vänster 5 plus, halv lång 60. Litet krön 20. Höger 6, extra lång 70. Vänster 3 minus och vägskär, halv lång 30. Höger 1 plus över litet krön och vägskär 100. Vänster 5, 190. Vänster 5, halv lång 180. Höger 5 minus 40. Höger 4 plus. Vänster 3 60. Sen höger 3 minus. Vänster 2 plus. Halv lång 200. Vänster 5 över två små krön 20 och lyft 60. Sen höger 4 30. Krön 30 och vänster 4 plus. Höger 4 plus 30. Vänster 3 halv lång 50. Höger 1 halv lång ner och litet krön 30, höger 3. Vänster 4 plus. Oj. Höger 3 plus över krön ner 70. Höger 3 plus 150. Kom igen. Vänster 5 minus 40. Litet krön 100. Höger 3 minus över litet krön 170. Vänster 5 plus 100. Litet krön 130. Vänster 4 minus över långt krön 40. Vänster 5 plus 70. Vänster 5 plus över litet krön. Nyper 4 plus över krön 140. Höger 6 halv lång över stort lyft 40. Höger 5 halv lång, nyper 4 plus över krön 70. Vänster 6 30. Höger 5 plus 30. Vänster 5 plus öppnar över lyft 150. Vänster 4 160. Höger 5 över litet krön 30. Vänster 4 minus 30. Höger 4 öppnar lång och nyper 3 plus 280. Vänster 5 plus lång 80. Litet krön 50, vänster 1 minus i vägskäl 70. Så ja, kom igen. Vänster 5, nyper förbi vägskäl. Nyper. 230. Höger 6 plus 40. Vänster 6, 30. Höger 5. Vänster 6, 140. Vänster 4 över litet krön 60.
Höger 3, lång förbi vägskäl, 30. Vänster 5 minus över litet krön, extra lång, 130. Litet krön, 40. Vänster 5 plus, extra lång, 100. Höger 4 plus, kniper över krön, 160. Kom igen! Vänster 4 plus, halv lång, 60. Långt krön, 100. Höger 5 plus, i 150. Och 50 till höger 1 minus vägskäl. Kort vänster 5, 30. Höger 6, 50. Och höger 5 minus 20, vänster 2 minus över krön, 200. Litet krön, 30. Pass upp, tvär hårnål höger i vägskäl. Ett kröne? Ja. Vänster 6 plus, 50. Vänster 5, 100. Vänster 5, dyper 4 minus, lång, 260. Litet krön, 460. Höger 1 minus i vägskäl. Höger 1 minus. Kom igen. Vänster 2 nyper i höger 4 minus. Lång nyper över krön, 130. Pass upp, höger 6 plus. I stort gupp, 160. Pass upp, höger 6 plus. I stort gupp, 160. Höger 5 plus. Pass upp. Krön i sen, vänster 3, 200. Krön 200. Rakt bakom. Ja. Vänster 4 plus. Litet krön 60. Och höger 5 minus 170. Höger 5 minus 170. Vänster 3 plus. Vänster 3 plus över litet krön. I höger 1 plus i vägskäl. Vänster 3 och höger 1 plus. 50. Krön 60. Vänster 6 nyper 5 minus. 30. Krön 80. Och vänster 2 plus. 30. Vänster 4 40. Höger 3 plus över krön, 40. Vänster 5 plus, 30. Håll vänster över litet lyft, 150. Vänster 4 minus, 100. Höger 3, 70. Och tvär hårnål höger i vägskäl. Vänster 5, 30. Höger 5 minus, 80. Krön 20 och höger 5 plus, 40.
Vänster 5 över krön 180. Vänster 4 70. Krön 20, vänster 5 plus 30. Höger 5 plus i 300, nyper 5. Pass upp krön 40, vänster 3 minus, öppnar över krön. Nyper 3 minus, smalt. Öppnar lång 40, öppnar lång 40. Litet krön 140. Höger 6 plus 50. Höger 5 halv lång 190. Höger 5 minus. Vänster 4 plus halv lång 250. Vänster 4 plus 100. Litet krön 30 och höger 5 plus halv lång 180. Vänster 5 halv lång 300. Litet lyft. Är det lyft? Nej. Vänster 5 här. 300 till litet lyft. 110. Sen höger 5 minus. Halv lång över litet krön 40. Vänster 1 minus i vägskäl. Kom igen. Vänster 3 plus över litet krön 30. Vänster 4 plus. Litet krön i höger 4 minus, halv lång. Pass upp, öppnar över krön i trångbro 60. Höger 5 minus, nyper 4. 20, öppen vänster 1. Höger 4, 60. Och vänster 1 minus i vägskäl, 50. Höger 2 minus, över krön i vänster 2. Höger 2 till vänster 2. Höger 2, nyper 1, lång vägskäl 30. Höger 3 minus, över 2 krön. Öppen vänster 1, över krön 60. Pass upp, höger 3 plus. Krön ner i vänster 2 minus. 2 minus här. Höger 2, halv lång 30. Vänster 4 plus, nyper 3. I kort höger 5. Höger 4, 30 och vänster 2 minus. Höger 2. Vänster 4 plus. Vänster 2 minus. Kings 40. Kort höger 5. I vänster 3 plus. Litet krön 30. Fan, nu är jag borta. Ja, en i mål. Höger 3 plus här. Vänster 3 minus. Oh! Åh, fy fan. Håll i mål nu. Vad sa du? Ja, om han håller i mål. Nu har vi tagit tid på den här.